gick måndag den 30 augusti i Kyrkesund. Gick till, på måndag då till Öckerö och hämtade Olof, ja. Och sen till Skagen. Kom till Skagen på eftermiddagen och där blåste västlig kul, så vi låg kvar då. Fick svarva ett mellanstycke, så vi kom inte iväg från Skagen förrän på tisdag klockan 18. Började fiska sydoxen på onsdag och fick 30 kröslådor. På torsdag var det fiske på morgonen, ingenting sen. Så körde vi in i 35 och försökte pirka torsk. Fick några makrillar med detsamma och körde ut i 100 famn igen. Makrillen tog bra ett par timmar på kvällen. Vi fick 27 backar, 8 standardlådor den dagen. Låg och hållde på natten. Vinden friska från öster på morgonen. Fick 5 backar då. Körde ett par timmar österöver och fiskade ett tag igen, men inget att få. Körde sen en halvtimme, då fick vi se att hon var läck. Och Olof och John och Walter och Eden stod i styrelsen. Jag stod akter om styrelsen. Det är vid nedgången till maskinrummet, dörren var öppen där. Och jag hörde ju maskinljudet och så var det ett annat ljud på sidan med där. Som jag inte tyckte passade in i maskinljudet, så jag knirr och tittade där då, ja. Och då gick vi balanshjulet i vattnet där framme då, ja. Mycket vatten i maskinrummet. Vi kallade på hjälp i telefon och körde med högsta fart mot land. Vi måste sakta, då trycket på läckan blir för stor. Då stoppade motorn. Tog ut livbåten. Då fick den en törn så den blev läck, så en man fick vara i den och ösa hela tiden. Vi fick reda på att Nimrod från Öckerö var 25 distansminuter från oss. Räckte upp en sändning och en flagg för att vi skulle synas bättre då. Pratade i telefon och efter en timme fick vi reda på att Crescent och Klondyke var en timme ifrån oss. Däckspumpen strejkade på resten så vi öste med putsar. Vid tvåtiden var Klondyke vid oss. Tog ombord en kabel till honom och sen gick med all man i livbåten och drog som bo. Gick bra och kom ombord på Klondyke. Tog sen ombord livbåten. Klockan var då 14.30. Kabeln sprang med samma vi skulle boxera. Lås sen vid Gideon till som gick till botten 17.10. Satte kurs mot Hitchhals, vinden stillde på kvällen och var där vid 3-tiden. Tog ombord livbåten på Skittland från Mollösund på morgonen och gick med honom till Kärran där han lossade. Och sedan kom vi hem klockan 2 ungefär och då var det fint väder. Så tog vi livbåten ombord på Skittland med och tog den med oss hit då. Så rodde vi land då ifrån Skittland här och söndet och jag var inte brygga här, ja.